Var är vi? Vi är i... 6 mil från Kiruna. Älvsby. Tja. Buss. Kiruna. Dag 1. Kö till bussen. Yay. Då är vi framme i Nikolakta. Nikolukta. Ja, just det. Det jag sa. Ja. Ja, där. Väldigt fint. Det var som att gå på det jävla tåget. Det var som att gå på tåget ungefär. Vadå då? Splash. Hej. Hej. Man kan gå runt så här också. Ja, första rasten. Någon sorts grillhus här. Det är Kebnekaise. Ren hamburgare. Och sen har vi, klockan är 10:17. 10 000 steg. Ah, redan. Ish. Ja, 10 000 steg. Nice. Ja. Kolla här då. Kolla utsikten. Det sa 3 egentligen. Nej, det här är rast 2. Det här är rast 2. Ja, tejpat fötterna har jag gjort. Gått i gyttja har vi gjort. Ja. Jättesmutsiga. Jättesmutsiga. Mm. Sen är det sten överallt. En helvetes massa sten. Allt. Så det tar dubbelt så lång tid än normalt. Man håller på att vricka fötterna hela tiden också. Och så här ser det ut. Det vattenfallet har vi 100 kort på snart. Mm. Om det är tystat kanske vi har det. Rast 3. Klockan är 13:50. Och vi har gått 22 000 steg. Oh. Yay. Det är, vad heter det? Vattenfall här också. Ja. Ja, men jag är så trött så jag kan inte. Ja, jag har ont i mina fötter för jag glömde fotsulorna. Det var inte så bra. Och fortfarande jättestenigt. Ja. Du vet, nu ser vi alla. Rast någonting i ordningen. Klockan är 14:35. Jag vet inte vilken rast det är. Och vi har gått 25 000 steg. Och nu ska vi äta. Mm. Och jag har jätteont i mina fötter. För jag har inga fotsulor. Och det är jobbigt. Ja. Väldigt fint där. Ja, checkpoint 1, Kebnekaise. Klockan är 16:10. 27 000 steg. Vi har precis ätit. Vi bullar i tältet.
Hello. Klockan är 18.05. Och vi går 35 000 steg. Nu är det så, nu är det korta raster för nu är jag trött. Hittar jag en post i natten. Hej hej! Mat? Mat. Pasta med bolognese. Köttfärssås och spaghetti. Helt okej. Ja. Klockan är 19.20. Jag orkar inte gå längre. Vi har gått... Det blir 37 000 steg. Och vi är mitt emellan Kebnekaise och... vad hette det nu då? Ja. Någonting på S. Något på S. Andra checkpoint. På S. Vi är typ mitt emellan. Och så här ser det ut. Aj, fan min axel. Hörni. Nu ser vi något. En fakta om Abisko. Yay! We did it! Yay! Who the fuck could have believed? Oh. 550 meter. Nej! Är det 550 meter kvar?